Hej broder! Tja! Hur är läget? Ja, bara bra. Kul att ni är nere. Ja, vi sa ju att vi ska ta en vecka här. Påskledigt här nere i Fjällträsk, Myrstacken. Ja. Känns det bra ut? Hur känns bra? Har du också svårt att sova? För vadå? Är bara att vi är igång. Aha, nej, jag har jättebra att sova. Jättelätt att sova. Men vadå, det hörde väl du med i natt, eller? Men det vore kul om du hjälpte till någonting med det här. Ja, ah, okej. Okay. Tjena farsan! Hej du. Är det bra? Jo, hej, bra. Ja, nu har du fått stränga order om inte slita ut dig här. Nej, ännu så länge. Ja. Håll leden varm. Precis, du är byggledare. Snyggt, där sköter ni svinbra. Ja, precis. Jag tänkte, du vill ju ändå ha lunch och sånt. Ja. Ja, ja. Så det är, ja, markservice är ju min grej. Ja. Ja, så kan det vara. Ja, så kan det vara. Okej, vad ska ni göra då? Berätta. Nu ska ni måla plankor. Ja, vi ska måla plankor. Vi har burit upp det här. Men idag kommer Sebbe köra grävmaskin. Och var ska han gräva? Alltså det är ju det här som ska ut. Nu ska vi plana till hela uppfarten. Det blir spännande. Precis. Räcker det här gruset då? Nej, nej, kanske inte. Men vi kunde inte ta mer till att börja med. Sen har vi lite skräp vi måste slänga också. Ja, men det gör vi sen. Mm. Sen kommer ju Andreas kommer också och guidar Sebbe när han kör. Sen är det ju att förbereda liksom här nere för lådorna. Göra det här liksom trappsteget för det. Och jag och Jon ska hämta en padda och du vet, greja på. Padda? En padda. Ska du köra paddan? Vad är det? Den platta till marken. Aha, okej. Okay. Enkel sätt. Spännande. Vad var det du sa igår? Det var så himla roligt. Vadå? Nej, men jag sa... Ja, men du sa någonting. Jag sa läkten, tror jag. Läkten, och du sa att jag pratar svenska, för jag förstår inte. Ja, men det är sjukt att vi har ändå byggt hus. Ja, men hur ska jag kunna veta? Det är alla ord. Alltså det är så att då kan jag slänga mig så här latinska namn. Nej, för vad var det du lärde mig? Soufflé. Soufflé? Ja. Ja, en lotion i soufflé. Ja. Konsistens. Det visste nu, inte du vad alla killar som tittar, visste ni vad soufflé var? Nej, jag har inte sagt att killar vet det. Men alla ni tjejer då, vet ni vad läkt är för något? Vad är läkt? Är det en ströläkt? Ja. Ja. Du ser, man lär sig nyss. Och blir det mörkt, då har vi släkt. Och det här är min släkt. Jo. Jättekul. Kul. Du är så rolig. Ja. Norra Brunn kanske vore något för dig. Ja, det vore kul. Ja. Vad roligt. Bra fruskämt. Det här blir för tajt då om vi ska töja. Om det ska stå töja här. Men jag tror att du vill ha 1,20. Alltså du vill ha gången som är 1,20. Ja. Så du kommer ju hamna på typ 20 och hit någonstans. Och sen blir det där någonstans, eran låda. Höjorna kommer till stå där. Hej, hej! Yes. Välkommen! Tack! Kör hårt! Kör! Hörrni, ni får gå in barnen. Va? Ni får gå in, ni får inte vara ute och leka. Det här är ju avsett lite deras huvudentré, det här är ju de gråsen. Tröjorna, de kan man väl tukta? Kan man de går ju att hålla nere ganska om man vill. Det är gött, nu är Dream Team här. Det är kul. Ja. Riktigt bra. Hur bred ska du ha lådan? 60. Som jag sa, det är långfredag idag. Kul att de här jobbar. Är det där igen? Ska jag jobba? Lite jobba grann, nu. Lite grann. Jag jobbar nu. Ja, jag ser det. Jävlar. Har du klippt dig? Vad fin det blev. Akta så du inte ramlar ner här, Valle. Snabbt det går. Tycker du det? Ja. Ja. Smakar maten bra? Mycket bra. Bra. Vad duktig du var. Tack. Fantastiskt gott. Ja, det är lite färs och linspasta. Bönpasta. Bönpasta. Sen har jag laddat kaffemaskinen också. Ja. Alltså som en riktig wifi. Ja, men det är bra. Känner du inte det? Jo. Mm. Börjar du se här lite vad som händer? Ja, jag ser. Ja. Vad snabbt det går. Mm. Snyggt. Det blir väldigt bra. Ja, kul. Ja, men vi krigar på här ute. Ja, jättebra. Blir det för middag? Ja, men det ska din mamma göra. Jajamän, gud vad gott. Det är någon kärlknöl eller vad. Kärlknul. Ja. Det blir gott det. Kärlknul gott. Ja.
Absolut. Mm. Härligt. Snyggt. Oj, oj, oj! Wow! Ja. Gud, vad fint det var där ute. Har du filmat eller? Ja, det har jag gjort. Shit. Och så var med. Och filma? Nej. Och bygga? Bygga. Ja, vill du ha en brysselkål? Vill du prova en sån? Nej. Bra jobbat. När vi väl fick lite ordning på det där, det gick det undan. Ja, ja, men verkligen. Det hände skitmycket på... Sista två timmarna. Ja. Otroligt, då vi slutar surra så mycket. Klassiker. Ja, men nu sätter vi oss den här goda maten. Här. God morgon. God morgon. God morgon. God morgon, broren. Varsning. Farsan, god morgon. Ja, nu är vi igång. Ja. Är det påskafton idag? Jag vet inte, jag vaknade precis. Du sov i bilen en natt. Småbarnsföräldralivet. Ja, precis. Nej, magiskt väder. Riktigt nice. Vad ska du göra? Jag ska iväg och fira Lia som fyller år. Ja. Så, men så har vi ju sagt från början, va? Ja, ja, absolut. Ja. Alltså jag vet inte vad jag ska göra här. Jag känner ju bara att jag är överflödig. Moraliskt stöd. Ja, men jag står ju här. Ja. Jag vet inte mer, för jag vet inte planen. Och jag vet inte liksom, men det ser väldigt bra ut. Ja. Det är nice, det är kul. Det blir mycket bra det här. Ja. Nej, jag är riktigt pappa bra. Redan nu ser man ju liksom att det händer grejer. Alltså ja, att det är på väg att bli bra. Exakt. Men ja, nej, gud vad kul. Vet du vad det tråkiga är lite grann? Att vi tar bra med byggs jobb just nu. Ja, men vadå, de har ju påskledigt. Ja. Vi skulle egentligen inte göra de här. Nej, vad skulle ni göra då? Vi skulle göra lite andra saker. Ja. Lite små skitgöra. Ja. Bland annat på baksidan. Vad heter det? Ja, det vi pratade om. Ja, det vi pratade om tidigare. Ja. Typ planket och det. Ja, precis. Ja. Men... vi ändrade planerna och så fick vi inte tag i det nu på påsken. Nej. Helt enkelt. Nej, men skitsamma. Det är väl skitbra att ni gör det här så kan ju de göra det. Exakt. Ja. Kom över så kollar vi lite på hur det ser ut faktiskt. Uttrycket. Nu får du tänka på att man kan ju göra en murbeklädnad på det egentligen. Ja, exakt. Eller precis, lägga typ sten där om man skulle vilja. Eller alltså vad som helst. Ja. Möjligheterna är oändliga. Ja. Men det känns så mycket större. Gör alltså, det. Nej, men det känns som att vi har typ jättestor tomt, eller? Jo. Alltså, vi har jättestor tomt versus alltså vissa andra. Absolut. Helt men det, så är det när man planerar placeringen av huset på ett bra sätt. Ja, men verkligen. Men alltså ändå så här, man tror inte det. När man bygger dit grejer, det är samma sak som inne. Ja, när du bygger ett hus och du går in i, när det inte ens är några väggar inne. Nej. Man är så här, man bara, va? Och sen så kommer väggarna upp och man bara, wow, vad hände? Det är helt sjukt. Är magiskt Google. Ja, så jättefint. Tänk vad fint det kommer vara när trappor och allting är på plats. Jag vet, jag älskar det huset. Då är jag glad att Andreas kommer tillbaka och bygger trappan. Ja, det känns riktigt faktiskt. Ja. Det känns riktigt nice. Ja, skitkul. Ja, nu får vi fortsätta och köra på så får vi uppdatera. Det gör vi. Ja, den hänger lite i luften. Ja, då är det luft. Då är det massor kvar. Och ett kärt återseende på vloggen. Tjena Pelle. Tjena. Ja, tänkte du att det skulle se ut så här när du sprängde här för 2 år sedan? Ja. Ja, bra. Snyggt. Fin hoj. Det är tack vare dig. Jag tycker att du är lite coolare än vanligt. Jag vet än vanligt? Ja. Eller det är samma som när du står och spränger. Du är alfahanne. Precis. Ja. Alla med hoj. Ja. Gött. Vilken otroligt gullig vante du har. Eller hur? Ja, jättegulligt. Vad tycker du om min fru egentligen? Ja, är det så? Oj, vad bra. Hej. Hej. Hur går det? Jo, men det går toppen. Jag tycker ni är grymma. Ja, visst blir det fint här. Ja. Kommentarer på det? Ja, det måste ju vara tröttsamt det där, Mickis. Vilket? Ja, precis, det där, ja. Vad menar du? Ibland är du ett geni. Ja, det här är ju supertrevligt. Ja. Det måste vara tröttsamt det ni håller på med, känner jag. Ja, det är det. Men jag är... Nej, inte alls. Alltså, jag är riktigt nöjd över hur det börjar se ut här. Det är jättefint. Jag har ju en bit kvar, men... Ja, men det ser en bra bit på väg. Ja. So far, so good. Ja, bra jobbat, Mikael. Tack. Som
Hur går det, farsan? Ja, det går bra. Snart färdig. Ja, du tog Mickis jobb. Mickis? Vad sa du? Det hade väl aldrig blivit gjort. Vad sa du? Det hade blivit gjort, tror du. Ja. Va? Nej, det hade du nog inte blivit. Vad bra det blir. Ja. Snyggt jobbat. Lägg in en annons. Ja, men precis. Ja, är någon som vill dejta Jon? Ja. Så skriv till oss, så löser vi det. Ja, helst i Stockholm. Han är snäll. Ja. Och ser bra ut. Ja. Hörru du, bra jobbat, Mickis. Tycker jag, älskling, detsamma. Ja. Det gick ju jättebra. Huset är målat. Ja, skål. Det löste du fint. Mm. Frågade din pappa. Jo, men jättebra jobbat, Mickis. Ja. Jättebra. Visa händerna. Jo, men det blev ju bra. Det blev ju toppen. Vad tycker du? Har det hänt mycket? Jättemycket. Två dagar. Alltså, jag är så imponerad. Fullt kör. Ja. Fullt blås. Ni är helt jag hade aldrig kunnat klara det utan den här fantastiska utan mig maskinen. Tänkte jag att du skulle säga. Nej, det är det inte. Det hade jag säkert kunnat klara. Ta den där credden nu. Nej, nej. Och stort tack till Sebastian. Ja, ja. Stort tack till HLL. Ja. Stort tack till Beijer. Ja. Ja, snyggt. Snyggt. Och Jon och din pappa. Ja, jag har sagt det. Jaha, ja. Jag hörde inte det. Nu flummar du mycket. Ja. Säg hej då. Skål. Hej då.